Okay na sta, pwet gym, metal artina, medlems court plus, kosnad per tim. Tabelen vi sarvantina for betala. So har vi 2 timmar. So har vi 300 kronor. So här har vi. 4 timmar, 400. So, och sen 8 timmar, 600. Där är den. Så om vi skulle titta på linjen då. I 6 timmar är det ju så. Och sen här är det. 0 timme är det 200. Om man följer mönstret då. Okej. Okay. Vad kostar 6 timmars träning? Aha, jag har ju sagt redan innan. Det ska vara 500 kronor. Vad kostar medlemskortet? Jag har ju sagt också det skulle kosta 200 kronor redan. När kortet är bara ju. Medlemskortet är bara ju. Det är bara kortet, alltså fasta avgiften som man betalar. Betalar. Mm?